Tänk överallt, det brukar skrista. Att i tid vi ska uppgifta och snarast möjligt sluta listan i ungkarats glada dag. Ja, för att jag råkade fasta mellan locket på äktenskapets velor. Det kom han på en födelsedagsbjudning. Sådana där bjudningar det åter mellan stads det bästa som finns. Saken var nämligen den att Hellströms yngsta dotter Mina, hon fyllde 22 år. Nåja, att det nu var 32, det hade ju ingen människa med att göra. Naturligtvis var det bjudning och naturligtvis var jag också bjuden. Då fick jag den ofredliga äran att sitta i samma soffa som födelsedagsbarnet. Så tappade hon en teket, den tog jag. Så tappade hon en skorpa, den åt jag upp istället för henne. Och så dansade vi foxtrot och lekte pantlekar och så var det färdigt. Folk sa att naturligtvis ska du gifta dig, men det är alldeles klart. Men jag hade mina betänkligheter. För det finns ett gammalt präktigt ordspråk som lyder så här: förälska er ofta och förlova er ibland, men gift er så sällan ni kan. Men kärleken den hade vänt mig. Jag och gudamor hade känt mig. En liten pil som hade bränt mig i mitt hjärta källarglugg. Och så gick det naturligtvis som vanligt, som det alltid brukar gå. Hennes mamma skötte om att vi tog ett lysning, hyrde tre rum och kök, köpte sängkammar med kastrull och buffé och tandurmatte, packet havregryn och gifte oss. Bjöd på vin och betalade räkningar och så, det är så. Men hösten min tyckte bestämt inte att vara trevligt så fast ensam med en karl som jag i en våning med alla nutida bekvämligheter. För när vi hade varit gifta ett år så fick vi en pojke. När vi hade varit gifta två år så fick vi två. Och det satt jag nu med en hand i van även en pojke på vardera knät och tänkte på det där gamla härliga ordspråket. Förälska er ofta, förlova er ibland, men gift er så sällan ni kan. Och nu i dessa dyra tider, jag har med svärmor hårda strider, och min stackars mage var den lider utav min gummas sparsamhet. Och det fattas bara att jag försöker att bestämma där hemma, då är det färdigt. Då säger hon att jag är den simplaste, råaste, brutalaste, utlaste kar som finns i hela världen. Och att vad hennes livs största olycka när hon blir till mig. Det var mycket bättre att ha gitt mig Hjalmar. För Hjalmar, det är ju en fin en ädel natur och jag däremot vill bevara mig. Och så måste hon naturligtvis skicka efter svärmor. I väg till telefonen ringer upp efter namn 6738. Sätter svärmor sig först på blåa linjen och sen på sina höga hästar. Och så skäller hon ut mig, så jag är inte värd en kvick smör. Och påstår att hennes dotter inte blivit gitt med mig för att jag ska få ta livet av henne. Ja, men kära lilla svärmor, försöker jag att invända. Du! Avbryt med en sån där karl som du! Gud bevära mig! Du är så simpel, du är så råd, du är så brutal, du är så usel. Så här långt innan jag såg dig. Och så du kläder sen, det ska vi inte tala om. En sån kostym du har, en sån fasong på skorna, en sån färg på halsen, så får man sett när du bevära mig! Så pratar gumman i tre kvart timmar som tillhör av pinn. Måste gå och lägga sig, med filtar på knäna, kalla omslag på pannan. Temperatursuga på bröstet och varma gröta lite här och var. Sen går hon upp och så går svärmor och hustrun på SKQPRs röstesmöte. Och jag, den förfärligt tyranniska äkta mannen, jag får sitta hemma och vissa ungarna. Ja. Men det första jag tänker lära dem, om de är så gamla som kan förstå någonting, så är det: förälska er ofta, förlova er ibland, men inte er så sällan ni kan.